Hjärtligt välkomna till 2016 års utdelning av Publishingpriset. För en finurlig, väl genomförd idé. F som i förändra. Och vinnaren är såklart Förändra verkligheten. Och då kanske några vänner här inne undrar, vad då F som i förändra? Och då skulle jag vilja att ni förklarar detta. Varsågoda. Välkomna. Så. Jag hörde inte din fråga, förlåt. Nej, men alltså, det är kanske många här som undrar så här, vad då F som i förändra? Vad syftar det på? Det syftar till att när man kollar på den här filmen så är man helt enkelt med själv och styr vilken berättelse jag vill se. Och det gör man med hjälp av F-tangenten på sitt tangentbord på datorn helt enkelt. Ja. Vad sa du nu? Ja, och surfplattan naturligtvis. Ja. Har ni förstått hur detta går till? Säg ja eller nej bara så att jag vet, annars kan jag be dem, för det är så häftigt. Jag tycker det här är så fiffigt. Vill ni höra? Bra, tack snälla. Alltså, kan du bara kortfattat förmedla detta? Ja. Fiffiga. Så kort som går då. Det är helt enkelt två parallella historier som löper samtidigt. Alltså två filmer egentligen. En lite mer dyster där man ser hur det kan gå till i en familj där det kanske inte är så stabilt. Och en annan väldigt glad sida där man ser att här är det en närvarande mamma och pappa. Det är en, ja, en liten flicka som mår väldigt bra. Och genom att trycka på F som i förändra så väljer man då helt enkelt vilken sida är det man vill se just nu. Och så avgör man den lilla flickans öde helt enkelt. Man avgör ett barns öde. Man kan verkligen göra skillnad. Alltså det är så otroligt starkt tycker jag. Och det är som den här filmen Sliding Doors, ni vet. Allt som skulle. Så att tusen tack för detta och ett varmt grattis till er. Fortsätt! Stort tack!